Välkommen till Vebröd och smarta byar. Mitt namn är Linn och jag skulle vilja visa er runt i Vebröd och några av de projekt vi har gjort här för att skapa en smart och hållbar by. I en lokal kohage har vi satt upp en sensor som meddelar oss när kornas vatten börjar ta slut. Under testperioden gick larmet av flera gånger och eftersom vi hade sensorn här kunde vi därför rädda flera kor från törst. Dessa träd är inga vanliga träd. Det är faktiskt smarta träd. De berättar för oss när de är törstiga. Med hjälp av sensorn här nere så mäter vi fuktnivåerna i marken och på så sätt kan vi komma ut och vattna dem när det behövs istället för att göra det regelbundet. På så sätt sparar vi både tid och vatten. Vi har till och med haft studenter som mätte hur mycket unga gungar för att se om vi behöver fler gungställningar eller lekplatser i Vebröd. Här i hubben har vi startat ett fablab där vi använder printra för att bland annat skapa skyddsvisir i plast och lampskärmar i lera. Vi gör detta för att vi vill visa att det går att producera lokalt och därmed skippa transporter. Vi har också skapat en 3D-modell över Vebröd med hjälp av drönare. Det är också en digital tvinning, vilket innebär att allting som händer i byn kan illustreras i 3D-modellen. Till exempel kan vi illustrera grindar som öppnar och stängs på förskolan, vattenkonsumtion eller precis vad vi vill. Är du också trött på att folk lånar din cykel? Jag med. Därför satte vi spårningsutrustning på några cyklar i byn. Och när en av dem blev stulen så lyckades vi hitta den med hjälp av utrustningen liggandes övergiven på vägen, precis så här. Även om du bor ute i skogen tycker vi att du har samma rätt till service. Därför provade vi att skicka medicin med drönare. Det är ett bra sätt att få tag på läkemedel även när du har svårigheter att ta dig till ett apotek. Detta är en bäck som rinner genom Vebröd. Eftersom vatten är viktigt för allt liv bestämde vi oss för att mäta vattenkvaliteten för att se hur mycket vi faktiskt missar ner. Dessa projekt är bara några få exempel på vad vi har gjort och vad vi kan göra. De visar oss att vi inte behöver bygga städer av våra byar för att tillgodose service och säkerhet. Vi kan dock inte göra detta ensamma och välkomnar därför alla som delar vår passion och vision att skapa smarta och hållbara samhällen.